välkomna till ny vlogg och ny dag och nya äventyr. Idag, mina kära vänner, ska ni få hänga med mig när jag åker till Stockholm och spelar in min andra musikvideo. Eller det är inte min, men ni fattar, alltså jag är med i min andra musikvideo. Och det är nya artister, det är nya producenter, det är ny stad, det är nya dansare, ny låt, allting. Så det ska bli sjukt nice. Ja, och jag kan säga, för jag spelade in det här i efterhand, jag hade fett kul. Och alla dansare var, alltså det var, så den här vloggen, mina kära vänner, alltså ni, ni kommer liksom inte ångra att ni tryckte på play-knappen, kan jag ju säga. Det var en väldigt givande dag, mycket olika dansstilar och mycket sköna människor, kan jag säga. Hel dag med god dryck, god mat, god stämning, bra musik. Ja, I liked it. Så ni får helt enkelt följa med mig idag på min resa, mitt äventyr. Och idag är inte Joshua med och filmar. Kanske tacka Gud för det, för att jag menar, han är inte jättebra på att filma. Så, idag är Elisabeth med som kamerakvinna och ska filma backstage och ska liksom vara med och fota och filma allting. Så ni kommer få se allt i stort sett. Alltså det kommer bli... Jag finner inga ord. Ni måste väl bara se det här. Jag hoppas ni tycker om den här videon lika mycket som jag. Nu kör vi igång. Hur känns det att du ska följa med på det här då? Jag kommer in på mitt hörn, som sagt. Ja, jo. Du ska vara min kamerakvinna. Ja, alltså jag har inte riktigt hunnit bli nervös än. Eller att alltså, jag är nervös. Nej. Fast ändå inte liksom. Ja. Det som är så konstigt, nu vart det jättemörkt här. Men, okej. Okay. Ja, men det ska bli kul, hoppas jag. Jag vet bara inte hur många dansare det är. Det ska ju tydligen vara fler dansare. Alltså, vad vet du ens om det? Jag vet att det ska vara typ så här klubbtema. Alltså så här nattklubb, så vi ska vara festklädda. Och sen så ska vi liksom vara publik till artisten. Ja, det är typ det. Så om jag har fattat det hela rätt, så ska jag alltså bara, ja, typ göra som ni är alltid ute och klubbar ungefär. Ja, kör. Ja. Nu har vi alltså kommit in på klubben här då. Ja, väldigt fancy i alla fall. Jag är lite nervös, jag vet inte riktigt. Men fler dansar där här i alla fall. Nej, men det blir bra, tror jag. Hej, hej. Alltså, det dansar överallt. Jag vill ju nu. Dansar det och jag var rädda på det. En, två, överallt. Ja, japp. Thank you.
som beställer här. Nu är det väl typ lunch eller någonting, jag har ingen aning. Och sen ska jag filma in själv sådär. Jag är fett lökig. Jag måste dricka lite vatten och inte bara vin tror jag. Vad bra att dricka lite vatten. Ja, men jag måste bara erkänna nu för alla mina följare och följare att den här tjejen är mycket bättre kamerakvinna än min kära pojkvän. Så att jag tror att du har fått en anställning här då hos Karolén liksom. Så att, ja, det är redan jag hade det. Ja, jo precis, men han fick provanställning men det gick inte så bra så jag menar du får ta över rollen. Ja. Perfekt. Och mitt smink ser ut som jag har festat i typ 5 timmar liksom. Oh my god. Jag tror också att det är, alltså det grejen är att det blir så fint som neråt. Det ser ut som jag har festat i hur länge som helst och är skitdrank. Men riktigt så är det inte. Ja men det är skitdrank. Nu har vi lite lunch break. Så det är statusen just nu. Sen blir det lite mer filmning och dans och whatever. Oj, nu lägger jag kameran i maten här så det. Ja men det är mysigt. Nej men så det, vi ska äta lite kyckling och ris. Eller du ska äta ris och grönsaker. Det är mysigt. Vad tycker du hittills då? Vad är din upplevelse av det här? Mm. Ah, jag har kul att lägga upp och typ runt allting och klättra och... Ja, du har ju typ klättrat på alla ställningar, så här, på inredningen, ställt dig på allting och så här, filmat. Men det är kul för man liksom ser att du står verkligen precis bakom kameramannen och så här, tar för dig och bara, nu ska jag också filma. Det var ju någon som frågade bara, vilken kamera ska vi titta på? Bara, den här lilla. De bara, alltså den där lilla där, det är någon person som har, ja, det är privat liksom. Så att, ja, det är bara jag som personlig fotograf här. Ja. Till och med producenterna är avundsjuka på mig. Ja, men nu kör vi lite lunch här, sen lunch, typ 2:30. Så fortsätter vi. Nu ska vi ha lite av. Nu ska vi välja smycka. Gud. Jag är lite borta right now. Vi ska välja smycka. Och jag tror att jag ska ta den här. Vad tror du? Det är bra. Smycken, det är lite örhåll. Nu blir det bling bling. Yeah!
hemma. Klockan är 8:30. Jag kommer hem runt 8 ungefär. Det känns dock som att klockan är sjukt mycket. Ah, ja. Anyway. Kameran dog ju tyvärr mitt i alltihopa. Alltså varför tog jag inte med mig laddaren för? Åh, gud, det var ju fett oplanerat. Men i alla fall, kameran dog mitt i alltihopa. Och tyvärr så missade ni då när jag dansade solo. Jag ska försöka klippa in det ändå. Jag gör mitt bästa, absolut. Och... ja, nej men alltså, det var fett. Fett mega kul alltså. Oh my god. Det var alltså bra gruppkemi mellan alla. Vi hade fett kul ihop. Alla dansare var fett bra. Alltså det var ingen som dansade liksom lika stil eller lika någonting. Så det var väldigt roligt att det blev så varierat, tycker jag. Alla producenter och liksom artister och rappare och DJs och alla var sjukt schyssta och vi hade skitkul tillsammans. Så det var liksom... det kändes liksom inte att vi spelade in en musikvideo som att vi var där på jobb liksom, utan det var mer så här, vi är där på fest. Alltså det var verkligen sån känsla. Kanske berodde det på att vi var i en klubb och att vi hade fett bra musik, vi dansade och vi drack lite alkohol. Det kan ju vara därför, I don't know. Men alltså det var sjukt kul, det var sjukt bra stämning. Som sagt, alltså det här, oh my god, alltså jag gör gärna om det här så många gånger. Jag ska lägga ut hela min solo, eller inte hela, men nästan hela min solo dance på Instagram i alla fall. Så om den inte kommer upp här så kommer den på min Instagram. I och för sig, så när jag säger det här nu så borde ni ju så fall ha sett det. Men, som sagt, om ni vill se, alltså se den så kolla Instagram för säkerhets skull. Jag vet inte riktigt om jag har något mer att säga. Elisabeth var ju där som min personliga fotograf. Alltså hon var ju väldigt uppskattad av alla. Det var ju bara jag som hade det. Så att det var uppskattat. Hon fick liksom ta bilder åt flera och filma åt flera, tror jag. Och hon hade även jättekul också. Så jag menar, det var jättebra. Hon fick liksom idéer själv och liksom börja köra lite på det här. Så att absolut, det var skitkul för allihopa. Nu ska jag som sagt äta lite. Det har jag inte sagt. Varför säger jag som sagt för? I alla fall, jag ska äta lite nu och... skåla med mig själv, för jag tror inte kommer hem än. Han kommer väl hem om typ 14 timmar eller någonting. Nej, men ungefär. Och så jag ska äta och skåla med mig själv för att jag är så jäkla grym, alltså. Ja, det är väl ungefär vad jag har att säga. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det här var skitkul att kolla på. Jag tyckte att det var skitkul att göra det. Jag hoppas ni fick samma goda feeling som jag hade under hela dagen. Och glöm som sagt inte att prenumerera, glöm inte att följa mig på Instagram för att inte missa allting som kommer upp där. Kolla gärna bloggen för att inte missa alla bilder som jag har lagt upp. Glöm inte att gilla heller, för det uppskattas ju. Och jag ska, om jag inte får chansen att vara med i fler musikvideos, så ska jag absolut försöka lägga upp dansvideos i fortsättningen. För jag tycker det är sjukt kul och det är liksom min passion i livet och... jag vet att ni gillar att se när jag dansar. Så varför inte? Så gilla, gilla, gilla. Och så kommer det fler dansvideos. Som sagt, ni får ha en grym lördagkväll. Jag hoppas att ni har haft det bra idag. Precis som jag. Och sen hörs vi nästa gång. Hejdå!